Så, då är det en stor ära för mig att hälsa er varmt välkomna till denna lokal. Erik Wagner heter jag och är dagens, eller i alla fall den här timmens, moderator. Jag har precis ägnat några dagar på en kongress för en hyfsat stor ideell organisation. Så jag kommer nog också se mig själv som mötesordförande för den här träffen. Så att om jag blir lite väl formell så är det liksom förklaringen varför. Den här timmen arrangeras ju av Folkbildningsrådet och samordnaren för unga som varken arbetar eller studerar. Och det är ju två stycken verksamheter som har fokus på just den här gruppen, unga som varken arbetar eller jobbar, och då också folkbildningsmetod. Och det är ju det som är ämnet för dagen. Jag tänkte börja med att dra arbetsordningen, som man säger, på kongress och sånt där, upplägget för den här timmen. Jag kommer alldeles strax lämna ordbild över till Maria Graner som är generalsekreterare för Folkbildningsrådet och Inga Asching som då är nationell samordnare som kommer dra ett litet kunskapsläge kring de här frågorna. Och därefter så har vi en fantastisk panel som vi är väldigt glada för som sitter alldeles redo här framme. Och jag tänkte att jag kommer presentera dem lite då helt enkelt. Men ni kan ju gissa vem som är vem så här utifrån programmet. Och det här panelsamtalet kommer hålla på ungefär till strax innan kvart i. Och då kan jag säga att den här klockan går lite före. Så tar man den i fokus så kan man bli lite stressad i onödan. Med kvart i, då kommer jag tacka av dem, för det är några som ska springa iväg på nya äventyr. Och därefter så kommer jag lämna ord och bild över till Maria och Inger igen för en avslutande reflektion kring vad det är vi har varit med om och vad de tar med sig. Har vi frågor på arbetsordningen? Känns det tydligt vad vi kommer vara med om? Härligt! Då tänker jag att vi helt enkelt sätter igång och hoppas att ni alla känner er varmt välkomna och säger ord och bild till Inger Asching, nationell samordnare. Tack så mycket. Och även jag vill ju börja med att hälsa er alla varmt välkomna hit. Jag är ju som Erik sa utsedd av regeringen till nationell samordnare för unga som varken arbetar eller studerar. Och det innebär ju att jag är särskilt utredare med ansvar för att titta på de här frågorna. Och jag har tre huvuduppdrag. Det handlar om att bidra till förbättrad samverkan, bidra till att främja kvalitet i insatser, men också att föreslå hur man ska fortsätta arbetet med den här gruppen när mitt utredningsuppdrag är slut. Och det pågår då till februari 2018. Men jag tänkte väldigt kort säga någonting om vilka unga det är vi pratar om och varför vi pratar om dem och folkbildning. Vi har idag ungefär 131 000 unga i åldern 15-29 som varken arbetar eller studerar. Och andelen är störst i gruppen 20-24 år. Där är det alltså nästan 10% i den åldersgruppen som inte arbetar eller studerar. Och det som kan vara viktigt, så att det är inte en betydande, alltså det är en rätt så betydande grupp. Och det som är viktigt att veta om också är ju att det här är och har varit en rätt så betydande grupp oavsett konjunkturläget. Så att det är en grupp som vi oavsett hur ekonomin går behöver prata om. Sen är det ju självklart så när vi har en positiv arbetsmarknadssituation som vi har just nu. Så är det kanske lite färre. Och de som, men det innebär ju också att de som fortfarande står utanför arbete och studier då har en lite mer utsatt situation. För de som står närmare för jobb. Vad man också kan säga är ju att det inte är en grupp. Det är en väldigt heterogen samling människor. Med alla möjliga historier och bakgrunder. Det som är gemensamma riskfaktorer är ju ofullständig skolgång. Att man inte har en gymnasieexamen. Också funktionsnedsättning, ohälsa, psykisk eller fysisk. Och att man har varit kort tid i landet. Sen påverkar också sådana här faktorer som socioekonomisk bakgrund och så, självklart. Vad som är särskilt viktigt också att veta om att detta är en grupp eftersom att den är så heterogen och det är unga med olika behov som behöver många olika typer av insatser. Det finns inte en aktör idag som är ansvarig ensam eller skyldig att ensam möta den här gruppens behov. Och därför blir det ju väldigt viktigt att titta på hur olika sektorer i samhället jobbar kring den här gruppen och hur man samverkar. Och inte minst därför är ju folkbildningen en jätteviktig aktör för att många av de här unga, där blir folkbildningen antingen en ny start eller kanske en andra chans om man inte har haft möjlighet att fullgöra skolan på annat sätt.
Det som kan vara viktigt att veta också är ju att många av de här unga är kvar i utanförskap under ganska lång tid. Och när man tittar på gruppen är det alltså så stor andel som en tredjedel där vi inte vet vad de gör. Så att det är viktigt att ha det med sig när vi då går in i det här samtalet och funderar över vad folkbildningen kan göra. I min roll som samordnare tittar jag ju väldigt mycket på det offentliga och hur det funkar. Men jag tycker att det är oerhört viktigt att betona just folkbildningens roll och hur viktig den kan vara. Och därför tycker jag att det här ska bli ett väldigt spännande samtal. Men jag tänker att jag lämnar över till dig, Maria. Ja, och jag företräder Folkbildningsrådet som är en ideell organisation som i myndighetsställe fördelar statsbidrag till folkhögskolor och studieförbund. För folkbildningen så är ju det här en otroligt viktig målgrupp förstås. Ett av syftena med statsbidraget till folkbildningen är att höja den allmänna utbildnings- och bildningsnivån och utjämna utbildningsklyftor. Och då blir ju den här målgruppen förstås superintressant och har varit det egentligen genom folkbildningens hela historia. Särskilt kan man ju nämna folkhögskolornas allmänna linje som är en behörighetsgivande utbildning på grundskola eller gymnasienivå, oftast på gymnasienivå, där deltagare kommer för att som vuxna komplettera eller få en behörighet. Och bästa delen i mitt jobb egentligen är ju att få komma ut på folkhögskolor och träffa just de här deltagarna och få vittnesmålet om att det här var inte bara en andra chans utan också en annan chans. Plötsligt är det roligt att lära sig. Alltså jag har hört hur många som helst som sitter där och bara säger exakt det som man vill att de ska säga. Ja, men jag trodde inte det. Nu tycker jag att det är jättekul. Historia är fantastiskt, svenska är jättekul. Ja, matte det är sådär. Men det där händer. Och det är ju någonting i folkhögskolans pedagogiska ansats. Att det är fritt och frivilligt, att man kommer dit för att man vill. Det finns en socialpedagogisk tänk. Det finns en individanpassning, det finns en deltagarstyrning som gör att det så ofta faktiskt blir framgångsrikt. Sen 2010 så fördelar vi också statsbidrag till, eller fördelar platser till en studiemotiverande folkhögskolekurs som är ett regeringsuppdrag som vi har tillsammans med Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen anvisar deltagare och vi fördelar platser till folkhögskolor. Sen dess har ungefär 27 000 människor gått igenom den här kursen där man just använder den här förmågan, erfarenheten, kunskapen som folkhögskolan har för att nå en ännu tuffare grupp att nå, där man tillsammans med Arbetsförmedlingen faktiskt letar upp just de här människorna och ger dem en första start som förhoppningsvis och i väldigt stor utsträckning faktiskt gör det leder till att man går vidare på allmän kurs eller i andra delar av utbildningssystemet. Så det är vi väldigt stolta över. Det finns förbättringsmöjligheter kring hur det där funkar, men det är ju ett kvitto på det vi gör och det som är en tillväg in i själva kärnverksamheten på folkhögskolan. Även på studieförbunden så finns ju de här människorna, många av dem som ni jobbar med, samordnare, de har kanske väldigt lite kontakter med samhället på olika sätt. Men kanske finns de i någon av studieförbundens cirklar, i någon verksamhet på något sätt, i musikverksamhet eller något annat. Och där vet jag att våra bidragsmottagare är väldigt intresserade av att göra mer. Att hitta dem, att hitta det där strået som man har och faktiskt dra in dem i mer verksamhet och så. Därför är vi väldigt glada också för det här samtalet att få chans att borra lite i på vilket sätt når vi dem. Ni vet inte ens riktigt vilka de är. Hur kan vi tillsammans bli ännu bättre på att ge dem det som vi faktiskt har inom folkbildningen. Så att ja, jag slutar där. Tack. Tack så mycket Inger och Maria för denna inledning. Jag tänkte så här bara säga också att det kanske finns en hel del här som är liksom lite så här frågesugna under resans gång. Och min ambition är att vi inte ska ställa publikfrågor utan att vi istället ska försöka sluta några minuter innan. Så att om man har specifika frågor så finns delar av panelen här framme. Så att tyvärr är så. Då tänkte jag att det är läge att presentera vår fina panel. Då tänkte jag göra det i den ordningen de sitter nu. Stefan Attefall är ganska nybliven ordförande för RIO, Rörelse Folkhögskolornas intresseorganisation. Representerar alltså de rörelseägda folkhögskolorna helt enkelt. Sen har vi Henrietta Stein som är biträdande generaldirektör på Arbetsförmedlingen. Sen har vi Monica Widman Lundmark som är förbundssekreterare på Studieförbundet ABF. Och sen har vi helt enkelt Anna Ekström som är gymnasie- och kunskapslyftsminister och därmed också folkbildningsminister.
minister, vilket nog ändå måste vara en av de vackraste titlar som man kan tänka sig. Så kul för dig helt enkelt. Och då tänkte jag så här. Nu ska vi se. Jag tänkte att vi skulle börja med Monica faktiskt. Om man lyssnar lite på Marias inledning så är det mycket kring de här frågorna. Så handlar det ju i alla fall hittills ganska mycket om folkhögskolornas insatser på olika sätt. Men jag är lite nyfiken kring hur tänker studieförbunden kring den här målgruppen? Hur tänker ABF kring den här målgruppen? Vad gör ni? Vad skulle ni kunna göra? Vad vill ni göra? Vi skulle kunna bygga mycket, mycket kraftigare folkbildningskedjor. De här ungdomarna finns delvis i studieförbundens verksamhet. De finns i våra medlems- och samverkansorganisationers verksamhet. Där skulle vi kunna jobba mera med studiemotiverande, studieförberedande insatser. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om att hyvla ner tröskeln. Att tänka sig som vi hade ett seminarium på morgonen här där man pratade om att man skulle utbildningsredo. Så. Och jag tror att det handlar mycket, mycket mer om att de här individerna med ganska djupa skolskav ska se sig som kunskapande. Ska se sig som redo att lära, redo att gå vidare, redo att göra. Och där kan studieförbunden vara någonting som faktiskt inte förknippas med skola alls. Alltså det finns inte ens i begreppet. Jag har bakgrund på folkhögskola. Jag vet hur bara det skola. Det betyder någonting som inte är helt positivt. Där kan studieförbunden göra en insats. Sen skulle jag önska att vi istället för att säga ungdomar som varken arbetar eller studerar skulle benämna gruppen som ännu inte, för det sätter en förväntan. Som ännu inte arbetar eller studerar, det sätter en förväntan. Det ger också den här, du är kunskapande. Du har den här vägen. Så, ja, men det var en kort inledning. Tack, så en önskan och en förhoppning om att kunna få resurser till att göra mer framöver helt enkelt. Ja, för målgruppen. Då tänkte jag lämna ordet till Stefan då, folkhögskolorna. Ni har ju fått ett gäng olika anslag och fler platser på allmän kurs och särskild kurs och även de här studiemotiverande folkhögskolekurs. Jag ser om jag fick det rätt. Hur känner du att ni som folkhögskolor har tagit emot de här? Är det rätt insatser för målgruppen? Vilken kapacitet har ni framöver att kunna utveckla det här ännu mer? Vi har hur mycket kapacitet som helst. Nej, men det har gått bra. Jag tror att man kan säga att folkhögskolorna är generellt sett redo att göra mer också. Är det någonting som kännetecknar folkhögskolan under historiens gång så är ju flexibilitet. Att kunna växla upp och kanske också tyvärr ibland växla ner. Men alltså, att ta kunskapslyftet på 90-talet, folkhögskolorna växlar upp ganska kraftigt på mycket kort tid. Likaså nu med de här etableringskurserna och liknande saker. På ganska kort tid så växlar man upp ganska kraftigt och det finns en sån vilja, engagemang och också förutsättningar att göra det. Problemet är ju då att man måste ju också ha resurser för detta. Och det är ju där som bekymret ligger. Drygt tredjedel av folkhögskolorna går med underskott. Resten har antingen nollläge eller ganska små överskott. Många, även om överskott, kör idag alltså över vad de egentligen har pengar för. Och måste börja dra ner för att kunna klara ekonomin långsiktigt. Så att ska man ge folkhögskolorna mera möjligheter och utnyttja den resursen som finns så måste det också vara så här, riktiga pengar, inte snålbetalning utan riktiga pengar som verkligen finansierar hela. Då kan folkhögskolan göra storverk tror jag. Och jag skulle säga att folkhögskolan kan nog vara en av de här viktigaste aktörerna för att slussa in inte minst nya människor som kommer till Sverige in i det svenska samhället. Och det finns mycket bra historiska erfarenheter men också mycket förutsättningar för det. Så jag skulle säga att det är en fantastisk resurs folkhögskolorna. Men sagt för, ska man få ta del av resursen så måste också följa med pengar. Och där har vi gått på fälgarna allt för länge nu och allt för många folkhögskolor har riktigt kämpat med ekonomin. Just det. Jag tänker att vi kan återkomma till det och fördjupa oss lite kring de här studiemotiverade folkhögskolekurserna som ni folkhögskolor har lite gemensamt med Arbetsförmedlingen. Och då lämnar jag ordet med till Henrietta och undrar helt enkelt utifrån er horisont, det samarbetet och det arbetet, hur tycker du att det har gått och vilka resultat ser ni?
Ja, först och främst tack för inbjudan hit idag. Jag kan väl säga att personligen har jag en väldigt lång erfarenhet av att samarbeta med folkbildningen. Jag började min yrkeskarriär på Arbetsförmedlingen på början av 80-talet. Och redan då så upplevde jag att många gånger när väldigt skoltrötta personer kom i kontakt med folkbildningen eller med folkhögskolorna eller personer med läs- och skrivsvårigheter, så lyckades de sedan ta det här stora steget och börja studera. Och det är ju en erfarenhet som jag har burit med mig genom åren på Arbetsförmedlingen. Vi har ju inte någon organiserat samarbete med folkbildningen på samma sätt som vi har med folkhögskolorna. Och när det gäller folkhögskolorna så är det ju de studiemotiverande kurserna, de etableringsutbildningarna och i viss mån också de yrkesinriktade utbildningarna. Men om vi håller oss till de studiemotiverande kurserna så kan man konstatera, om man tittar på någon effektutvärdering som vi tog fram 2015, då visar den ju att de som har gått igenom en studiemotiverande kurs har 20% större sannolikhet att de sen går vidare till reguljära studier i förhållande till en jämförelsegrupp. Och det skulle jag vilja säga att de siffrorna talar ju för sig själv. Så vår bild är att ja, det är ett samarbete. Det är precis som ni var inne på i inledningen. Det är ett väl fungerande samarbete. Men det finns utmaningar och utmaningar som vi måste lösa tillsammans. En del ligger hos oss och en del ligger hos folkhögskolorna. Och så är det ju med allt samarbete. Mm. Tack. Nu noterar jag att vissa mötesvana personer här i panelen redan begär ordet. Så jag har en talarlista här. Men jag tänkte, innan jag släpper ordet fritt som det heter, så tänkte jag fråga Anna då, vår kära minister. Hur ser ni på det här från politiskt håll? Det känns som det är väldigt mycket som folkbildningen ska lösa och ni har väldigt högt förtroende. Hur ser ni på det framöver? Ja, ibland så känns det ju nästan som att vilken fråga man än ställer så blir ändå svaret utbildning. Och när vi diskuterar folkbildning så känner jag att i dessa tider med alternative facts och fake news och allt vad det heter, så är nästan svaret på Jungfruns bön ännu mer folkbildning och ännu mer bildning. Jag tänker ibland apropå det stora breda uppdraget som vår folkbildning har, att det verkligen sätter ljuset på att kunskap utan förmåga till källkritisk granskning blir är farligt. Men en källkritisk granskning utan en faktagrund och utan kunskapsgrund blir också farligt. Vi behöver båda två. Och ibland när jag tänker på källkritik så tänker jag att en genomsnittlig 11-åring som går i vår grundskola kan nog ganska ofta mer om källkritik på nätet än vad hans pappa kan. Det finns ett mycket stort behov av folkbildning i ordets riktigt breda bemärkelse i Sverige idag. Och jag tycker att för varje dag som går så blir det behovet bara tydligare. Då ska vi vara väldigt rädda om, tänker jag, den fantastiska infrastruktur vi har av studieförbund och folkhögskolor som har funnits i Sverige som har liksom en 100-årig tradition och som finns i hela landet och som bärs upp av dels av olika former av stödstrukturer förstås, men framför allt av frivilliga engagerade människor, medarbetare som ställer upp för varandra eller medmänniskor som ställer upp för varandra. Så att folkbildningen är någonting vi ska vara väldigt rädda om. Om vi då går in på gruppen unga som varken arbetar eller studerar, så jag säger så trots förslaget här på en ny, jag hade väldigt svårt att titta på vad förkortningen blir. UVAS är ju så enkelt, men det blev nästan omöjligt med förkortning på din, även om jag tyckte det var ett snyggt, ett vackert förslag. Om vi går in på den gruppen så ser vi att det är en grupp som vi har kommit att bry oss allt mer om i Sverige under senare år. Och när vi tittar på den så ser vi att det finns i ganska stor utsträckning så är det personer som har någon form av funktionshinder som har absolut inte alltid, men det finns en överförekomst så att säga, av personer med utländsk bakgrund.
Vi ser också att det finns en väldigt stor samstämmighet med att man inte har gått ut gymnasieskolan med fullständiga betyg. Gymnasieskolan med fullständiga betyg har kommit att bli som ett pass eller ett visum för att komma in på den stängda arbetsmarknaden. Och att inte ha fullständiga betyg från gymnasiet är, behövs för att läsa vidare. Det ligger liksom i sakens natur. Så att för de unga som varken arbetar eller studerar så blir olika former av utbildning för att komma igen helt avgörande. Och där delar jag övriga i panelen som så tydligt talar om vilken viktig roll inte minst folkhögskolorna kan spela för personer som faktiskt har en lång historia av skolmisslyckanden och som ibland ända från första klass har faktiskt tränat i att misslyckas och inte tränat i att lyckas i skolan. Tränat i att tycka illa om skolan men inte tränat att tycka om skolan. Och här finns det ju precis som så många av er säger så många vittnesmål om folkhögskolornas alltså med den studiemiljö som finns, den rent fysiska miljö som inte alltid men ibland finns och den pedagogik som finns där. Från regeringens håll så har vi ju precis som Stefan säger verkligen ökat förväntningarna på folkhögskolorna och också ökat insatserna. Och jag är jättemedveten om att man på sina håll verkligen kämpar och sliter med de resurser man har och väl medveten om, ifall jag inte var medveten om de önskemål eller krav som finns från branschen så har ni ju skickliga företrädare som ser till att jag aldrig glömmer bort det. Jag är väldigt inställd på att fortsätta diskutera med folkhögskolorna om vi kan använda folkhögskolorna ännu mer. Och det som jag tycker blir liksom den här gränsen man får diskutera och ha en ständig dialog mellan oss som sitter på statliga sidan och den fria folkbildningen, det är hur säkerställer vi att fler kan få ta del av den fina och väldigt bra folkhögskoleutbildning som finns. Samtidigt som det inte får bli en så stor utbildning att det som är dess särart och dess unika särdrag går om intet. Det är det jag tycker är den svåra och väldigt viktiga frågan att diskutera. Mm. Tack. Och jag tänker även om jag noterat folk på min talarlista här så skulle jag faktiskt vilja släppa den frågan. Det blir som en fin radioövergång här nu då. Alltså så här, de här kvaliteterna i pedagogiskt upplägg, i idémässigt som finns både inom studieförbund och folkbildningen. Vad är det i folkbildningen som gör att de här aktörerna är extra lämpade för att arbeta i den här målgruppen? Monica kanske inte vinkar först den frågan, men du får ändå ordet. Nej, men jag kan ju komma in på den fråga jag vinkade på. Ja, jag tänker såklart. Så här att det handlar både om en kunskapssyn och en människosyn. Alltså det här handlar ju om att möta deltagare i ögonhöjd och verkligen därifrån fundera över vad är det du vill och behöver och på vilket sätt kan vi stötta ditt lärande. Den fråga som jag vinkade för var anknytande. För det handlar ju om, det är fantastiskt att 27 000 personer har gått SMF-kurser, men det hade kunnat vara nästan det dubbla. Och där har vi ett problem där jag är helt eller en utmaning kanske vi ska säga. Det är helt övertygad om att studieförbunden skulle kunna göra väldigt mycket när det gäller uppsökande och motiverande insatser. Där vi också skulle kunna hjälpa till med validering så att man också har en egen bild över vad är det jag behöver lära? Vilka kunskaper har jag och vad är det jag behöver lära? Men det direkta svaret på din fråga, jag tror att det handlar väldigt mycket om det. Mötet i ögonhöjd och att utgå ifrån där individen befinner sig, vilket valideringen kan hjälpa till med. Där individen befinner sig och därifrån kunskapar vi vidare. Henrietta, jag tänkte ge ordet till dig. Alltså, i ert samarbete, vad, utifrån din myndighetsposition, vad ser du att de här aktörerna kan komplettera er med som ni själva inte riktigt löser ut? Så att säga? Ja, alltså, vi bedriver ju inte på egen hand utbildningsinsatser. Nej, det har jag noterat. Nej. Ja. Nej, men jag var väl inne på samma tema som ni andra. Alltså många folkhögskolor står ju för en mycket speciell värdegrund. Har också en rätt unik kompetens. För några år sedan, det är inte så jättelänge sedan, så bad jag Folkbildningsrådet att få en lista på ett specifik kompetens som finns på folkhögskolan när det gäller just rehabiliteringsområdet. Och jag var väldigt imponerad över den sammanställningen jag fick och såg också att den var ganska spridd över landet. Sen tror jag precis som du, Monica, att vi hade kanske kunnat haft dubbelt så många studiemotiverande kurser.
Men det vi ser nu vi behöver, det är ju att vi behöver hjälp med att motivera personer för de studiemotiverande kurserna. Och där skulle ju ABF med flera kunna spela en stor roll. Sen måste vi ju fortsätta att tänka att vi ska använda folkbildningen, folkhögskolorna på rätt sätt för rätt individer med rätt syfte. Det får inte bara bli en volyminsats, för det har vi på Arbetsförmedlingen haft alldeles för många genom åren. Och det tror jag väl i och för sig kanske är en av våra utmaningar nu. För några år sedan så hade vi, jag tror vi brukar säga, cirka 8 olika utbildningsaktiviteter som vi skulle behärska och kunna och skicka deltagare till. Bara de sista åren så har det ökat till 18. Och det är klart att det är en utmaning för våra arbetsförmedlare att hålla reda på alla de utbildningsinsatserna och vem är bäst lämpad för vilken utbildning och för vilken aktör. Stefan. Hänga på det sista, för att det där är ju en erfarenhet vi har. Alltså att relationen mellan folkhögskolorna och Arbetsförmedlingen varierar oerhört mycket runt om i landet, beroende på vilka personer vi möter och säkert också vilka personer kanske som vi har också. Men kunskapen om folkhögskolorna, kunskapen om vad folkbildning kan göra, men också hur rutiner är uppbyggda, vad man har fokus på och liknande saker. Och därför blir det lite mer svajigt. Alltså. Det blir mer personberoende och geografiskt beroende hur mycket folkhögskolorna används. Så det här är ett bekymmer som vi får brottas med på något gemensamt på något sätt. Men det andra jag skulle säga är att varför folkhögskolan passar bra, det som skulle säga med rekrytering och motivering, det tror jag folkhögskolan kan spela också en större roll. Det gäller också folkbildning i övrigt alltså. Vi har kontaktnät som är lite annorlunda vad myndigheter har. Har andra kanske också engagemang och kontaktytor med olika sociala grupper som har kanske kämpat att komma in på arbetsmarknaden och liknande saker. Och det gör att vi kan nog användas mer där. Men klart, det är också en tidsfråga och resursfråga även det, va. Men det finns en möjlighet tror jag här som går att utnyttja mera. Friheten för folkhögskolorna är tror jag en av de stora poängerna, så att man kan lägga upp undervisningen på lite olika sätt. Ofta blir det mindre grupper, det blir mycket mer individanpassat, och jag skulle också vilja krydda det med att särskilt kanske rörelsedrivna folkhögskolor, men det gäller folkhögskolor i allmänhet också, det finns ju ett engagemang utöver ska säga, läraryrket hos folkhögskolelärarna. Man är med i ett sammanhang, man kanske engagerar sig i en rörelse, man är på deras skola, man brinner för lite mer än bara själva läraryrket. Och vi ser också på särskilt internatskolorna där man engagerar sig mycket runt omkring och liknande saker, mycket mer än vad egentligen formella lönen och avtalet ska säga kräver av en. Och det där skapar en speciell atmosfär, och vilket gör också att folkhögskolor har en speciell roll att spela. Och det som är problemet med de här grupperna vi diskuterar nu, det är just att de finns där oavsett konjunkturläge, jag håller helt med Inger här. De varierar lite granna, men det krävs en speciell typ av metoder och en arsenal av olika metoder för att nå dem. Och de här generella arbetsmarknadspolitiska modellerna, generella ekonomiska som man diskuterar, de biter inte här riktigt. Va? Utan här måste man hitta de här individanpassade vägarna och utnyttja just civila samhället, inte minst, som en kanal in detta. Och här tror jag både så här, kommuner och stat kan göra mer, men självklart också vi själva som engagerar de här sektorerna. Jag tänkte snart ska jag ge ordet till Anna, men Henrietta viftade lite när du började prata om att samarbetet ser lite olika ut, att det kanske mer är personbundet snarare än på grund av organisatoriska skäl och sådana saker. Jag tänkte bara, är det, delar du den bilden och vad gör ni i så fall? Det där ska fungera bättre. Ja, just det. Men jag önskar ju att jag kunde säga att det var helt fel. Men tyvärr har du rätt. Vi är ganska medvetna om att det ser väldigt olika ut på olika ställen i landet. Till delar så tror jag att det beror på att vi har tyvärr, precis som många andra stora myndigheter, en stor personalomsättning. Det här är ett område som det tar lite tid att sätta sig in i. Men just av det skälet, och eftersom utbildningsinsatserna är viktiga nu när så stor andel av våra arbetssökande saknar gymnasieutbildning, så har vi i början av året tagit fram en strategi för att matcha till arbete genom utbildning. Och kopplat till den strategin så har vi också en införandeplan som vi nu jobbar med för att sprida kunskapen runt om i landet. Så att jag hoppas när vi ses i Almedalen om ett år så ska det se mer lika ut. Och där det är olika så finns det lokala
skillnader och behoven ser olika ut, inte beroende på att vi har arbetsförmedlare som kan mer eller mindre om frågorna. Fint, då får vi helt enkelt boka in då måndag nästa Almedalsvecka om ett år, och så får vi ett uppföljande samtal. Nu, Anna, vad har du suttit och funderat på? Ja, alltså jag sitter här och förgäves försöker komma ihåg vilken författare det var som skrev att i, och nu minns jag inte ens om det var i ett kärleksförhållande eller i förhållande mellan mor och barn, så behövdes det viss kärlek men också en viss svalkande likgiltighet. Är det någon som kommer ihåg vem det var som skrev det? Det är så jag sitter och tänker på det när vi pratar om styrningen av folkhögskolorna. Det kanske är så att den väldigt hårda och intensiva skoldebatt vi har haft, där väldigt mycket fokus har lagts på att detaljreglera och detaljstyra skolan, har gjort att folkhögskolorna har seglat lite utanför det här. Det har betytt att folkhögskolorna historiskt har fått lite mindre resurser än vad skolorna har fått under ett antal år. Men det har kanske också betytt lite svalkande likgiltighet. Inte lika mycket kursplan och läroplaner, krav och liknande. Här tror jag man får fundera lite också, för också här tänker jag att vi har en avvägning att göra. Temat för det här mötet är ju unga som varken arbetar eller studerar. Och ska folkhögskolorna spela en roll i deras start på den gymnasieutbildning som är passet för att komma in på den stängda arbetsmarknaden är helt avgörande för att klara sig på arbetsmarknaden. Vad ska folkhögskolan vara det? Ja, då krävs det ju någon form av lite reglering ändå, så att man vet vad man har lärt sig, så man känner trygghet från andra utbildningssystem. Och här har vi också en gemensam uppgift att se till. Att se till att det lite mer paketerade utbildningen som det medför inte medför att folkhögskolans särart kommer på skam. Det här får vi verkligen ha en diskussion om och hålla koll på. För att om jag tittar på dig, Henrietta, så tänker jag tänk vi som höll på med arbetsmarknadspolitik på 80-talet. Tänk om vi hade, då sa vi lite slarvigt att ja, utbildning är så viktigt och arbetsmarknads- och utbildningspolitik är ju varandras förutsättningar och sådär. Men nu är vi där. Nu går det inte att bedriva arbetsmarknadspolitik utan att ha utbildningen på plats, så att säga. Vi är verkligen där. Och jag ser ju att det kommer att spela roll också för den vuxenutbildning som bedrivs inom ramen för folkhögskolorna, tänker jag. Får jag säga bara en sak till också när vi kom in lite på... För vi talar om folkhögskolorna nu och de är ju jätteviktiga. Och jag tror verkligen att folkhögskolorna har en enormt viktig roll att spela just för den grupp som har en historia av skolmisslyckanden bakom sig. Men ska det funka så kan ju inte folkhögskolorna bara bestå av studenter med en historia av skolmisslyckanden, utan det måste ju finnas också den miljö runt omkring som är... Som är ett gäng studenter som pluggar ihop och där man kommer från lite olika bakgrunder. Också någonting vi ska hålla koll på. Och om, vilket jag tycker är helt nödvändigt, vi ska hitta system där folkhögskolor och också studieförbund hjälper till att motivera till studier, så är det ju helt nödvändigt att studieförbunden är öppna mot de grupper vi talar om. Och där kan jag tänka mig att många, kanske inte alla, men en hel del studieförbund har en väg att gå till att man verkligen är öppna mot och inkluderar och bjuder in och vänder sig till grupper som står rätt långt ifrån utbildning. Mm. Jag tänkte snart ge ordet till Monica, men det var någonting du sa, Anna, om att jag var tvungen att vara vaksamma kring... jag kommer inte ihåg exakt vilka ord du sa, men jag skrev så här: menar du att folkhögskolorna kanske måste kompromissa med sin särart nå framgång i den här gruppen? Nej, tricket tycker jag ska vara att inte kompromissa med sin särart, men att ändå göra mer utan att komma dit än. Jag tänker det som är temat för dagen är ju unga som varken arbetar eller studerar, och vi blir väldigt instrumentella. Och i min hjärna började jag omedelbart tänka på olika former av vägar till arbete, vägar till utbildning. Mm. Men vi ska komma ihåg att vår folkbildning och våra folkhögskolor ska förstås bidra till att människor kan ta jobb och att människor kan läsa vidare. Men de ska också bidra till att vi bor i ett land där många människor tar sitt ansvar som samhällsmedborgare, är med och bygger ett gemensamt samhälle. Det som är bildningstanken får man liksom inte glömma bort. Och jag är övertygad om att det inte finns någon egentlig motsättning mellan ett starkt bildningsideal och att förbereda för arbetslivet, förbereda för kommande studier. Egentligen tvärtom. Mm. Men det är väldigt viktigt att vakta på det, att man inte blir för mycket bröd och för lite rosor. Ja.
Nu har alla begärt ordet här, bara så att ni vet. Ni sitter och vinkar lite med Monica. Jag tänkte göra en beskrivning som jag ser den här gruppen. Och det gör jag utifrån ett rätt så konkret exempel inom ABF som heter Språngbrädan, finns i Sandvikens kommun. Du pratade om skinande diamanter. Det här skulle jag säga, det här är en av våra rubiner. Det var på ett seminarium vi sågs i morse. Men i alla fall, där möter man deltagare som har skolskav som är så djupa att de är nästan oläkbara. Man behöver hjälp med att grundstrukturer, komma hemifrån, passa tider, att interagera med andra i grupp, att finnas, att orka vara närvarande en hel dag. Och det är precis de här deltagarna. De bär någon form av funktionsvariation. De har en ohälsa som man har burit med sig kanske sen riktigt unga år, och man har en rätt så stökig situation runt omkring. Och det tror jag är nyckeln till att man i den här verksamheten lyckas så fantastiskt bra. Det är just den här att, vad är det som är möjligt här och nu, och hur tar vi de här stegen gemensamt härifrån? Att det finns en riktning framåt, men det finns också väldigt mycket bastrygghet. För det är någonstans där som vi kan lägga på vilka fantastiska kursplaner och material som helst. Men det gäller att återskapa bastryggheten. Jag kan och jag vill och jag vågar. För att sen kunna vara den här aktiva samhällsmedborgaren som bär demokratin vidare. Men man måste få grundtryggheten i individen för att det ska vara möjligt. Och det är det vi behöver jobba med. Och där tror jag återigen att de här folkbildningskedjorna kan vara en sån viktig faktor. Stefan, du har begärt ordet och du får gärna liksom också säga någonting om Monikas idé där om folkbildningskedjor. Får jag börja med Anna? För jag tänkte på det Anna säger om att det finns ingen motsatsförhållande mellan att den här bildningsidealet som folkhögskolan har och att utbilda för arbetsmarknadens behov. Jag håller med, det finns ingen motsatsställning, men det finns en spänning. Och jag skulle då en synpunkt och ett råd till statsrådet. Det är då att tänk på hur vi finansierar vår verksamhet, styr oss också långsiktigt. Och de många folkhögskolor som har jobbat med ekonomin söker ju efter att få en finansiering. Och då blir det mer och mer dragning åt uppdragsutbildningar. Det kan vara till arbetsmedel, det kan vara till allmän konferensverksamhet. Och då tappar man lite grann det här bildningsidealet. Så om inte grundfinansieringen, deltagarveckor, de anslagarna är rimligt höga, så drivs ju folkhögskolorna till att hitta intäkter på andra ställen. Och då kanske man riskerar också sitt ideal. Va? Så jag skulle säga att utmaningar alla folkhögskolorna, ställ krav, ge oss utmaningar, men ge oss också finansiering. Då vill vi vara med och hjälpa till. Det andra är en konkret idé med tanke på just att vi nu ska försöka hjälpa unga vuxna in på arbetsmarknaden. Så vet vi att en del kommuner, de har problem med att en del ungdomar inte funkar i gymnasieskolan, så går de till folkhögskolorna och så köper de utbildningen av folkhögskolorna. Men det är fortfarande på någon slags entreprenadverksamhet, det innebär att rektor i gymnasieskolan är ansvarig och måste godkänna och hålla koll på alltihopa och saker. Och så när man fyllt 18 år, då går folkhögskolan in med sina egna grejer. Det är ganska rörigt och det är ganska personorienterat hur det funkar samarbete ute i kommunerna. Här skulle man kunna hitta en ändring i skollagen som gör att man kan skriva ut ungdomar i gymnasieskolan och ge ansvar till folkhögskolan för de här ungdomarna och säga att här får ni finansiering, ni får sköta gymnasieutbildningen. Ta ansvar för detta. Då skulle du få en större frihet, du skulle få mer lika spelregler och du skulle slippa den här lagliga gråzonen som man nu är inne i många kommuner. Och gymnasierektorn ska slippa vara ansvarig för vad en folkhögskola gör. Just det. En konkret sätt att hitta regelverk som främjar just det som Inger är ute efter med sitt arbete. Mm. Och jag tror att de här sakerna skulle vara ett sätt i alla fall att svara på Monikas fråga hur man kanske ska stärka den här folkbildningskedjan. För vår del i alla fall. Tack. Henrietta har vinkat. Ja, nej, men jag tänker på det med dina folkbildningskedjor. De skulle ju kunna vara ett verktyg att använda också för att få snurr på studiestartsstödet som började gälla från igår. För jag tror ju inte att vi kommer få något tryck i den frågan om vi inte gör någonting. För det är ett komplicerat regelverk och det finns dessutom vissa incitamentstrukturer som har motsatt effekten vad det var tänkt. Så det är väl en av de här bitarna som jag tycker man kan vara värd att ta med sig. Man kan också fundera kring, jag menar, hur skulle man kunna jobba mer tillsammans med samordningsförbunden. De finns snart i alla kommuner, precis som
folkbildningen gör. Sen delar jag din uppfattning att det är lite väl komplext nu när det gäller relationen mellan folkhögskolor, kommuner, vem gör vad och vem, hur samarbetar man i alla olika frågor. Och det ställer också till det när det gäller kopplingen till lagen om offentlig upphandling. Så många delar så finns det ju inte ett samarbete, utan det är ju en rent konkurrensförhållande också mellan kommuner och folkhögskolor. Och vi känner ju mellan oss från Arbetsförmedlingens sida att vi dras ju i de här relationerna också. Har svårt att hantera dem. Nu börjar det närma sig slutet här, så jag tänkte bara vara väldigt tydlig med vad jag förväntar mig här. Nu tänkte jag ge ordet till Monica och sen så får helt enkelt Anna avsluta. Och då får Anna gärna vara lite så här framåtsyftande och gärna avslöja kanske någonting som vi inte riktigt känner till eller utifrån tips och råd och sådär. Men Monica? Ja, men då ska jag säga så här, om jag ska vara kort så ska jag säga, gör det enklare och skapa tilliten till att folkbildningen, studieförbund och folkhögskolor kan vara de som rekryterar och kommer till Arbetsförmedlingen för att ordna det som behöver ordnas för deltagare. Men gör ingången mycket, mycket enklare. Så. Tack, Anna. Ja, men tack och tack så hemskt mycket för ett jättetrevligt samtal. Det är svårt att hitta ett område som är så lätt att tycka om som folkbildningen. Vi pratade om det, fnissade lite åt det här diamantuttrycket förut. Vi hade ett seminarium förut i morse när vi talade om folkbildningen som en skatt i Sverige, nästan hemlig skatt. I dessa tider när vi liksom skriker efter olika former av att behov av grundläggande utbildning och fortbildning livet igenom, så har vi den här skatten som är att vi har folkhögskolor och vi har studieförbund i hela vårt land. Och de bärs upp väldigt mycket av ideella krafter och av väldigt kompetenta medarbetare. Så vi har verkligen något att bygga på. Då sa vi just att folkhögskolorna var diamanten i den här skatten. Eller jag som sa, jag säger vi som majestätisk pluralist. Här har vi någonting att bygga på. Vi behöver inte uppfinna hjulet på nytt, utan det finns en infrastruktur av hårt arbetande, kunniga, välutbildade och starkt engagerade människor i hela landet som verkligen är som sagt en skatt. Och vi får, precis som Henrietta talade om nu, någonting som vi kallar för ett rekryterande studiestartstöd. Som är liksom, visst det är krångligt Henrietta, det håller jag med om. Men det är ändå designat och gjort precis för att passa den gruppen som har långt till sina studier och ett stort behov av stöd för att komma igång med studierna, de här grundläggande studierna. Och om vi hittar till ett riktigt bra samarbete mellan arbetsförmedling, kommun och folkbildning, så tror jag att det rekryterande studiestartstödet kommer att kunna bli riktigt, riktigt bra för stora och breda grupper. Sen hör jag de här buden om mer pengar, och det vore ju skam om ni inte körde fram det mer. Så att fortsätt tjata om det. Ju mer ni tjatar, desto lättare får jag i förhandlingarna internt hos mig. Så pass. Så fortsätt att tjata ni. Jag ser fram emot fortsatta diskussioner och samtal om folkbildningen, denna fantastiska verksamhet. Och jag tar min tröst i just det att det här talar vi om någonting som är viktigt för Sveriges kompetensförsörjning, för tillväxt, för människors utbildning, men kanske inte minst oviktigt för Sverige som en nation där vi faktiskt har möjlighet att på en god kunskapsgrund ifrågasätta sanningar, se det gråskaliga i alla svartvita lösningar, ha en motståndskraft och en vaccinering emot det som är populism, okunskap och rädsla. Vilken bättre grund än folkbildningen har man att stå på? Och för att sluta så skulle jag vilja citera en OECD-ekonom som vi träffade i vintras när vi var nere på en studieresa till OECD från utbildningsdepartementet. När ekonomen talade engelska med tysk brytning och hade visat massor med fina tabeller om vilka goda resultat den svenska folkhögskolorna hade. Och sen när hon var färdig så sa hon, fick hon något mjukt i blicken och så sa hon, "And when we visited the Swedish Folk High School, me and my colleagues, we turned to each other and said, let's quit our jobs as economists in OECD in Paris. We want to live and work in a Swedish Folk High School. It's the most beautiful place." Fantastiskt. Och det kanske är en uppmaning till fler om det är så att folkhögskolorna ska få fler uppdrag framöver, att vi behöver fler lärare också.
Jag tänkte att det som kommer hända nu är att jag kommer vilja tacka av vår panel. Sen därefter så får jättegärna så många som möjligt sitta kvar, för då ska jag lämna ord och bild över till Inger och Maria igen. Men det är några av er som ska smita iväg. Så ni får en bok som heter Väga till innanförskap. Så tusen tack för att ni kom. Och då tänkte jag ge ord och bild till Inger först och sen Maria. Ja, jag vill bara säga att jag tycker också att det har varit ett väldigt spännande samtal. Och det finns ju massor med saker som vi på olika sätt tar med oss. Och jag har ju den möjligheten här till den utredning som jag ju då ska rapportera till Anna och regeringen här i början av nästa år. Också fundera över hur kan vi titta på en del av de här förslagen som ni har kommit med. Och där tänker jag bara nämna några av de där sakerna som jag tror är särskilt viktiga av det ni har tagit upp. För när jag är ute i landets kommuner och möter verksamheter som jobbar med unga eller unga själva, så är det ju precis det som du var väldigt inne på, Monica, att det är ju så många av de här unga där vägen till olika typer av insatser är så väldigt lång. Att man det räcker ju inte bara att det finns utbildningsinsatser i skolan, i studieförbund, folkhögskolor eller inom vuxenutbildningen, utan vägen dit. Man behöver någon hjälp helt enkelt att komma dit. Och där tror jag ju jättemycket på det ni pratar om, att hitta sätt att motivera, att helt enkelt säkerställa att vi får rekrytering. För att vägen för många unga är mycket, mycket längre än vad jag tror att någon av oss kan föreställa sig. Och det tycker jag är jätteviktigt att vi har med oss. Det alla unga som vi har mött hittills säger är ju att man tycker att man inte blir bemött utifrån sina individuella behov. Och där tänker jag också att vi behöver, ja, men det som ni alla har varit inne på, folkbildningen, studieförbundets och folkhögskolornas specifika människosyn, utgångspunkten i individen. Vi behöver hitta olika sätt att förvalta den. Sen har ju jag några frågor som kanske är just de här som Anna och även Stefan var inne på. De här skaven är också viktiga att fortsätta prata om. I mitt arbete handlar det ju mycket om att titta på effekter av insatser. Hur effektiva är de här? Och ibland behöver vi ju titta på det, och ibland är det ett värde i sig att bilda sig. Men vi behöver titta mer på vad är det som verkligen gör att unga kommer ur sitt utanförskap och faktiskt kommer in i vidare utbildning och studier. Det är viktigt. Så det kommer vi också att fokusera på. Och sen tänker jag just den här utökade gruppen. Det blir ju, om vi fortsätter att satsa på folkbildningen och folkhögskolorna, så kommer det också till viss del ändra strukturen. Och det är också ett samtal vi behöver ha. Det är en vuxenutbildning, men ska det vara ännu mer av en ungdomsutbildning? Det är också en diskussion vi behöver ha. Så det är ju några reflektioner från min sida. Precis, och vi har inte pratat klart, kan vi väl konstatera, folkbildningen och UVAS emellan. Där finns mycket att prata om, och inte heller med Arbetsförmedlingen och så vidare. Men med ministerns slutord så känner jag att jag inte har så jättemycket att tillägga i det här läget. Det är liksom ingen uppförsbacke att berätta om särarten och kvaliteten i folkbildningen i det här läget. Så att jag tänker att vi ska stanna här strax. Vi kommer i augusti att släppa en rapport, en uppföljningsrapport om studiemotiverande folkhögskolekurs, där vi tittar lite djupare på insatsen ur vårt perspektiv, hur det har funkat. Vi är väldigt nöjda med resultaten då, förutom att insatsen inte används så mycket som den skulle kunna användas. Alltså, vi har inte tillräckligt många deltagare, vi når inte så många som vi borde nå eller står redo att nå, kan man väl säga. Och i det sammanhanget så är det också väldigt intressant att se att resultaten är egentligen lika bra för de som själva aktivt söker sig till studiemotiverande folkhögskolekurs, som säger till Arbetsförmedlingen, jag går gärna på folkhögskola, som för de som inte riktigt vet vad det är, eller kanske lite motvilligt eller så där, blir ganska hårt anvisade att du ska gå det här. Det funkar även på dem, och det är lite intressant i sammanhanget. Så stark är kraften i den studiemotiverande pedagogiken som folkhögskolan har. Och det tycker jag att man kan luta sig på ännu mer när man bygger ut eller vidareutvecklar de här åtgärderna. Så stort tack för att ni deltog och för att ni kom hit och lyssnade. Vi fortsätter samtalet i många olika sammanhang om hur vi kan göra det här ännu mer och ännu bättre.